redan va? Bakom det du kan lägga på. Vi ska få Alex korva lite. Nu ska vi... Ja, gör det. Ska manskapet så det frukost eller? Ja. Det larvar dig Jonas. Är det någon som larvar sig? Ska jag bara... Lägga den här igen. Swedish leech fishing. Håller i. Ja, men nu släppte de ju ditt jävla bäng. Vet ju. Men det är så här. Jag trycker i den nu när det finns tid. Skildra spjut! Skildra väl! Det är tävlingsdags. Tävlingsdags. Dagens tävling. Bygg en pilbåge och en pil. Nu där. Ja, vi är full gång. Längst med pilbågen och pilen vinner. Äran. Det är ett pris utlovat. Pilbågen ska bestå av en pilbåge och ett snöre. Börja!
är ju båtklubben om du vill. Jag har en som vi driver med hemsida. 70 meter över skjuter. Det är helt gjort på egen hand alltså. Hemmagjort vis. Vi kollar upp lite bara så ni inte gör några olagligheter. Vad sa du att din produkt hette? Vad sa du att de kostar? Skulle jag köpa in 100 eller? Vilket tar emot? Jag önskar mig en ny bild. Johansson! Lodyglar! Har inte lite långgrund på? Jävlar vad långt jag kom! Faror! Faror! Tusen! Faror! Jävlar vad långt jag kom! Faror! 59 time! Fire!
Att skjuta balder med en pil av en mistel. För det var det enda levande varelse eller växt som man kunde